är vem är mig på Facebook? Jag har Facebook bitches, jag har Facebook bitches. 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 Din flickvän är vem är mig på Facebook? Jag har 5000 vänner på Facebook och 70% av dem är bara brudar. Jag har Twitter bitches, jag har Instagram bitches. Jag har YouTube bitches, jag har emocar bitches. Jag har YouTube bitches, jag har emocar bitches. Jag har Twitter bitches, jag har Instagram bitches. Jag har Twitter bitches, jag har Instagram bitches. Din flickvän är vem är mig på Facebook? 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 Alla mina brudar är 15 till 30 år och du ser att brudarna är svag. Alla mina brudar står och väntar för de vill bara vara med en kompis där. Jag har Facebook bitches, jag har Facebook bitches. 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 Jag har Facebook bitches, jag har Facebook bitches.